Jag tycker att alla invånare, oavsett ålder, utbildning eller var de bor, ska ge samma möjlighet till information och utbildning. Jag tycker inte att man ska behöva utbildning eller ha hjälp för att kunna använda digitala tjänster. Det borde vara lätt att förstå för alla. Är man gammal med krokiga fingrar så är små tangenter och knappar inte speciellt användbara. Jag är redan utanför, för jag hanterar inte tekniken och ingen kan hjälpa mig. Jag tycker inte det är rätt att tvinga äldre människor att bli digitala. Det är lätt att man känner sig dum när man inte behärskar något. Och frågan är hur mycket energi man ska behöva lägga på det.